Kapitel 9 Den matriarkala könsmaktsordningen på barnområdet Så fort något har med barn att göra befinner sig männen i underläge, ofta ett hopplöst underläge. Detta beror på traditioner, det beror på kvinnors attityd, men det beror också på en samhällsstruktur och en lagstiftning som öppet misstänkliggör och förtrycker män. Det manliga så kallade härskande könet känner av sitt underläge på barnområdet redan så länge allt står väl till i deras liv. Men i samband med en separation blir männen ofta över en natt oerhört medvetna om vad en maskulist kanske skulle kalla de matriarkala maktstrukturernas megakraft. Män och kvinnor bedöms i det läget med helt olika måttstockar. Medan hela det offentliga Sverige med suverän självklarhet betraktar mammorna som naturliga vårdnadshavare, måste papporna många gånger anstränga sig för att göra trovärdigt att de verkligen är lämpade som parallella vårdnadshavare. Citat. Tydliga exempel på männens jämställdhetsproblem ger utfallet av vårdnadstvisterna. Traditionen att en mor är ändå en mor, lever kvar, slutcitat, säger enligt nyhetsbyrån TT Rosmarie Larsson, som är jämställdhetsombudsman i fackförbundet Metall. Utgångsläget är, åtminstone underförstått, att papporna minsann kan vara både barnmisshandlare och pedofiler. Varje separerad pappa är en potentiell våldsverkare medan en separerad mamma kan uppfattas som den bästa vårdnadshavaren till och med om hon är alkoholiserad. Se exempel längre fram. Innan parentes kan nämnas att misstron mot män inte är begränsad till pappor. Nyhetsbyrån TT rapporterade den 24 september 1996 att flygbolaget British Airways infört regeln att barn som flyger utan vuxet sällskap inte får placeras bredvid en man. Om så ändå skulle ske av misstag är gatepersonalen instruerad att genast ordna platsbyte eller instruera kabinpersonalen att så ska ske. Orsak? Män anses vara potentiella pedofiler. Situationen har inte blivit bättre. Så sent som sommaren 2007 blev jag själv drabbad av det utbredda misstroendet mot män med barn. Det var en varm och solig dag strax före skolavslutningen och min åttaåriga dotter hade ringt från sin mobil på väg hem från skolan och bett mig möta henne. Jag tog cykeln genom de lummiga villagatorna och träffade på henne halvvägs. Medan vi stod och diskuterade huruvida vi skulle gå till affären och köpa en glass stannade en bil till alldeles intill oss. Fönstret vevades ner och en medelålders kvinna blev synlig. Jag trodde att hon skulle fråga om vägen. Ursäkta, är det där din dotter? frågade hon istället med myndigt tonfall och misstänksam min. Ja, sa jag häpet, medan jag funderade över om något hade hänt min dotter strax innan, något som damen hade sett och nu ville informera mig om. Men icke, sa Nicke. Ja, jag såg dig ju komma där på cykeln och ja, man måste ju ta sitt ansvar, sa hon. Hennes ord kom långsamt och tvekande som om hon ännu inte riktigt hade bestämt sig för om hon skulle tro mig eller inte. Innebörden var glasklar, och inom mig bubblade en känsla av djup kränkning upp, en känsla som växte sig allt starkare under resten av dagen. Och Fortfarande känner jag ett litet, litet sting av obehag varje gång jag rör mig i villakvarteren med något av mina barn utan min hustru som förkläde. Låt oss fokusera på vårdnad om barnen efter en separation. För det första kan man konstatera att 95% av all enskild vårdnad i Sverige tilldelas mammor, enligt SCB separationer 2004. Papporna får följdaktligen nöja sig med beskedliga 5%. Enligt barnombudsmannens statistik bor 215 160 flickor utan sina pappor, att jämföra med 33 827 som bor utan sina mammor. Det innebär att det är ungefär sex gånger så vanligt att flickorna bor utan sin pappa som att de bor utan sin mamma. För pojkar är det ungefär fem gånger så vanligt. En egofeminist skulle hävda att detta beror på att männen överger sin familj, de är svikare. Sådana finns naturligtvis, vilket är sorgligt och svårbegripligt. Men det finns ett mycket stort antal fäder som vill ha tillgång till sina barn men inte får och som för en desperat kamp för att ändra på detta. På senare tid har dessa kämpande pappor börjat organisera sig i föreningar, exempelvis Fäder för Rättvisa. I Storbritannien har så kallade spindelmän, pappor som klättrar på fasader för att väcka uppmärksamhet för sin kamp för att få träffa sina barn synts på såväl Buckingham Palace som Tower Bridge och Royal Courts of Justice, uppger Aftonbladet den 1 augusti 2005. Citat. Vi bedömer att ungefär var sjätte frånvarande pappa förtjänar etiketten smitare. Men de allra flesta ger upp sitt faderskap därför att de inte orkar vara pappa på mammans villkor. De har kanske utsatts för sabotage, övergreppsanklagelser, polisförhör eller långvariga domstolstvister och för att själva orka leva vidare väljer de i förtvivlan bort barnen." Slutsitat. Säger familjeterapeuterna Agneta Svensson och Gösta Emtestam till Dagens Nyheter den 2 mars 2003. Vad som ofta verkar hända efter en separation av många insändare och diskussionsinlägg på internet att döma är att kvinnan helt enkelt tar barnen med sig. Mannen vill inte bråka utan finner sig till en början i det. När han sedan kommit någorlunda i balans och vill hävda sin lika rätt till barnen börjar problemen. Då visar det sig nämligen ofta att kvinnan inte vill släppa greppet om barnen. Kvinnor inbillar sig att de äger barnen, skrev som tidigare nämnts tv-profilen Alexandra Pascalido i en Metro krönika apropå det här problemet. Många fäder vittnar i desperata insändare, e-postmeddelanden och inlägg i debattfora på internet om sin bittra kamp för något så naturligt som rätten att få träffa sina egna barn eller rätten att få bli vårdnadshavare parallellt med, de, med mamman, delad vårdnad. Deras före detta kvinna vill antingen hålla pappan helt utanför barnens liv eller också begränsa pappans umgänge med barnen. Kvinnorna har många knep att ta till eftersom det är kvinnlig hemmaplan och eftersom de för det mesta har socialtjänsten och resten av det offentliga Sverige på sin sida. Ett aktuellt exempel ur verkligheten kan våren 2007 hämtas från Tranås. Där åtalades tre kvinnliga kvinnosjukarbetare och en kvinnlig rektor för att under sex år ha hjälpt en kvinna att hålla sina barn gömda trots att pappan hade tilldömts ensam vårdnad om barnen. Mamman gjorde sig skyldig till brottet egenmäktighet med barn men fick omgivningens stöd att bryta mot lagen och förstöra livet för barnens pappa under hela sex år. Under den tiden, den viktigaste i barnens liv, har pappan missat umgänget med sina barn som nu betraktar honom som en främling. Tingsrätten friade alla fyra kvinnorna. Några fler exempel från media. och Här kommer en faktaruta med ett antal citat. Citat. En pappa berättar att varje gång han varit på samarbetssamtal känns det som om han suttit ensam och fått argumentera mot både exet och socialen. En skriver att han inte har en chans mot ex-sambon. Hon lyckas med att ständigt problematisera mig, gråta, bli upprörd, vädja till socialsekreterarens kvinnliga logik och jag får försvara mig. En pappa beskriver samarbetssamtalen som sanslösa. Mamman sitter och klagar på att han inte serverar barnets gröten precis som hon bestämt att det ska göras. Socialsekreteraren nickar allvarsamt och noterar det i sina handlingar. En annan pappa berättar att han fick en chock när han fick se socialsekreterarens utlåtande till tingsrätten. Hon hade filtrerat bort allt han sagt, kvar fanns bara mammans påståenden. Slut citat. Och citatet kommer från Arne Wirén, pappa ombudsman i Metro den 24 februari 2007. Nästa citat. En man i Skåne meddelade sin hustru att han ville skiljas. Hon svarade med att anmäla honom för misshandel. Han häktades och det utreddes och det visade sig att hon ljugit. Hon erkände också detta. Men när han skulle släppas ur häktet sa hon ”Jag är så rädd att han ska hämnas för att jag anmälde honom”. Hur gick det? Jo, han fick besöksförbud. Han fick inte komma tillbaka till sitt hem och barnen. Vad en kvinna än gör urskuldas det, till och med när det är hon själv som är gärningsmannen. Arne Wirén, Metro, 30 mars 2007. Nästa citat. När en man misstänkte att hans exfru slog dottern tog han henne till läkare. Han tog henne också till läkare några gånger för att hon hade förstoppning. Vilken ansvarsfull pappa, eller hur? Nej, det tyckte inte familjerätten i Göteborg. De ansåg att flickan blivit utsatt för övergrepp av fadern för att han lät henne genomgå så många läkarundersökningar. Så kan man se på saken om man redan på förhand har bestämt vem av föräldrarna som är bäst för barnet. Arne Wirén i Metro 30 mars 2007.